nu har jag verkligen precis vaknat, så min röst är helt... alltså den är helt CP, men ja. Igår så var vi på landet hela dagen. Och jag hann inte göra någon videoinlägg, för jag pallade inte. Nej, men vi typ fiskade och det där. Och det är sån här ring typ efter båten, ni vet. Och sen så Filip, min brorsa, han hade en kompis med sig som också heter Filip. Men Filip, min brorsa, han fick 4 stycken så här stora abborrar som man kan äta. Sen fick han 2 stycken gäddor. Så, alltså så här stora. Alltså de var typ 2 stycken 2-kilos gäddor. Typ 3 ungefär, 1,5 kanske. Abborrar. Så det var, vi åt typ 2 abborrar. Och sen så sparade vi 2 till mamma och pappa idag. För de stannar kvar. Och jag och Filip åkte hem. För att vi ville vara hemma. Och mamma och pappa var så smarta. Så de glömde plånböckerna i bilen. Så de kan typ inte handla någonting. Och de har ingen mat ungefär. Men. Jag tror att de kommer. Och hämtar dem. Och sen åker de väl ut igen typ. Ja. I morse så hade jag sovit jättelänge, för jag är fortfarande lite så här jetlaggad. När man är liksom så här, inte fattat, eller i huvudet har typ inte fattat att man är i Sverige. Nej, men alltså, man sover ändå som i amerikansk tid, eller vad man ska säga. Så jag vaknade, jag hörde så här så hade jag så här vibreringar, så var det någon i min dröm som ringde liksom. Fick en ringsignal. Nej, men ja. Jag ringde någon i min dröm. Sen så efter typ 2 gånger. Så vaknade jag. Och då så var det tydligen min mobil som hade ringt. Och det var tur att jag inte hade på ljud. Eller det var inte tur egentligen. Skulle haft på ljudet, men ja. Så det var min mobil som hade vibrerat hela tiden. Och så var det. Och jag bara, hjälp, nu är det Ellen som ringer. Så hade Ellen ringt mig. Och så typ. Det var jättetur att de ringde, annars hade jag typ sovit till, vet inte hur jag gör med. Jag hade sovit väldigt länge. Nej, men jag är fortfarande jättetrött, men jag ska pigna till mig lite, för Ellen och jag ska kanske till Fyrishov, för hennes pappa ska till Uppsala, och då undrade han om han ville typ släppa av oss någonstans, om vi ville det. Och jag föreslog Fyrishov. Då sa hon att det blir bra. Men igår så... Ni kanske inte visste att 2 av mina naglar gick av på flygplatsen och i USA. Men igår gick 2 naglar av. Och fy vad fula mina händer där. Jag kan visa så här. Ja. Så... Och jag har typ aldrig haft så här långa naglar förut. Det är ganska sjukt. Men... Jag har alltid ganska korta naglar. Men nu, på den här handen har inget gått av. Och på den här har liksom 4 gått av. Ja. Så det är lite CP, men jag ska typ fylla på och göra nya på den här. Tror jag. Eller jag vill det, men jag har typ lite pengar till det än. Men i augusti får jag det, och då ska jag nog... usch, vad äckligt. Göra det. Och jag pallar typ inte göra några såna här vanliga... Oj, filmat över 4 minuter igen. Nej. Dubbelhaka. Ja, men jag orkar typ inte skriva inlägg längre. Men jag gör nog det, för att jag måste göra det via mobilen ibland. Eller jag brukar göra det via mobilen. Men har jag förlåt. Hejdå!